Det är ett väldigt intressant projekt utifrån flera perspektiv. Om man börjar med det faktum att klimatförändringen är den största utmaningen i Sverige när det gäller transporter. Och den transporten måste vi hitta nya lösningar. Det pågår en stor omställning inom hela transportsektorn. Det pågår en stor omställning inom energisektorn. Och här kan vi få den synergierna på plats som verkligen visar sig i det här projektet. Här har vi Bilsta kraftverk. Det är ett av de tre kraftverken som Jämtkraft har gjort i Bilstaån. Bilstaån är ju 3,5 km lång. Här har vi gjort tre omlöp, så kallade förbifarter. Och i Bilstaån så är det nu, man kan säga, hög andel biologisk mångfald i vår elproduktion. Här går fisken, andra akvatiska organismer. Och vi levererar ju då naturligtvis då den här elen då till elbussprojektet då i Östersund. Nej, men det är ju ganska roligt för att vi har haft under den kallaste perioden i våras så hade vi minus 30 grader och den varmaste perioden nu i sommar har vi haft plus 30 grader. Och vi har ju inte haft några problem med våra elbussar. Utan de har ju gått i ur och skur om man säger så. Nej, men det är som jag säger, vi är imponerade. Det har vi alltid varit över Scanias sätt att ta sig fram. Det har flyttat på bra. Vi har haft en underbar övergång med förare som har varit jätteintresserade. Som har verkligen satt sig in i det här projektet och vill att det ska fungera på ett bra sätt. Och vi är jättenöjda med den satsning som har varit. Ja, de flesta jag har pratat med, de tycker att det är riktigt skönt att åka i dem. Det är tyst och så är det behagligt. Jag har till och med haft några som har velat åkt ett varv bara för att få känna på hur det är att åka i en buss. Så att, ja, de flesta tycker det är nog det är underbart att åka. Ja, det är ju skillnad på el och el också, därför att fossilproducerad el, exempelvis med kol, har ju då den stora klimatpåverkan kan man säga. Medan då den här elen som vi producerar här i Bilstaån, den är ju då helt förnybar och är också koldioxidneutral. Det kommer gå fort och det kommer behöva gå fort för att vi behöver nå våra klimatmål. Och vi ser också ett efterfrågan som ökar mycket snabbare än vad vi trodde. Städerna vill ha en ren och tyst transport som är effektivt. Och det är något som vi kan erbjuda tillsammans.